Okej. Det är här inne i Gameolet. Snart börjar det, vänta sen så. 2 minuter och 10 sekunder kvar. Jag står här med Superman, eller jag är Superman. Jag har faktiskt precis låst upp han. Jag låste upp han igår. Jag gjorde... Nej, det är snart bara... Är det med att blinka? Timer börjar blinka. Är på skummusiken då? Okej, det är nog en annan. Alla verkar ju typ bara där nere, men jag hittade denna platsen, eller rätt sagt denna mineön, och sätter mig på vad jag i alla fall själv utsatt. Och där sitter Noah. Jag valde att sätta mig här och där. Nej. The aliens are about to start. Ja, det är väl att de ska starta någonting. Att aliens är för att starta någonting. Jag hänger typ inte med vad de säger, för jag typ hörde inte heller, men... Nej, nu är det sekunder kvar, det är sekunder kvar. Tre, nio, åtta, sju, sex, fem, fyra, tre, två, ett. Åh, det laggar. Stor utropstecken, det har betytt allt jag haft i... Holy shit! Okej, det är UFO-ten och hon suger upp hornet, tror jag. Eller vad gör det? Vad händer nu? Jag ser så. Okej, vi är här inne. Är vi inne i skeppet nu? Det har man kunnat gå innan, det vet jag. Så mycket vet jag. Här är aliensarna. Vad är det? Jag vet inte om vi ska göra någonting. Okej, jag hänger på efter de andra. Vad häftigt ändå att vi får vara med i eventet. Jag vill en annan Superman. Nu måste vi ner. Okej, längre så här verkar vi inte komma. Okej,
Okay, chef. If you känns inte så klokt i emot där. Okej. Vad ska vi göra då? Den stängdes, okej. Här har vi ju någonting. Det är hit vi ska. That transport tube will get you past their patrols. Okay, let's go. Okay, let's go. Oh, this guy. These aren't attended for organics. Let's hope that's not an issue. Ey, vad häftigt ändå att vi får vara med i eventet här. Än häftigt tycker jag. Aj. Ja, är det den indiska länderan typ? Kevin Grips leaks. Är det den hans verkliga hjälp eller? Kanske eventuellt allt vad han heter. Ska vi in i den? Ska vi upp här? Okay, and then and go get the tube. Jag visste det. Så var det. Vi får följa på det. Jag lär mig över sig. Vad är det som händer? Någonting kommer hända med de bomberna som är där. 100% säker på. Okay, I'm gonna start the army sequence. Bomberna. Holy shit. Just stay alive. Okay, make it so ahead. This is impossible. Är det Kevin Gubben? Jag har alltid sagt i mina teorivideos att Kevin Gubben kommer tillbaka. Vad var det jag sa? Han kommer tillbaka. Och det gör han nu. Det ser vi här nu. Holy macaroni. Kevin Gubben is back.
Kimmy, kom igen. Hej. Vi måste bomba in dig igen. Vad är det som kommer hända nu? Det här känns inte bra. Nej, man ska ju typ ta på campingklubben. Det var häftigt ändå. Vad häftigt ändå. Det är ändå häftigt. Okej, de här... Eller är det vi som åker upp? Ja, det är det. Det är vi som åker upp. Det är vi som åker upp. Ja. Jag kan min kuben. Det. Kan vi filma? Är det seriöst längst typ? Jag måste ringa mig till typ. Jag vet inte vad det är som snur alltså. Vänta bara. Kevin Gubb 2. För er som inte följer med mig på Instagram. Jag la ut en bild. På Kevin Gubb 2. Okej, det sprängs. Det sprängs. Kom, det var kul. Och det här sprängs. Vitt. Det är helt vitt. Okej. Där är Kevin-gruppen. Kevin flyger. Jag vill inte att det är så att säga. Men till Kevin Gud. En till. Till cykla. Stora jag ska gå och spräckas. Jag har to be in season 18 Fortnite season 8 starting in är det sånt här igen? Ja, men det var ändå bra event alltså. Som jag sagt i mina tidigare teorivideos, jag har sagt att Kevin-gruppen kommer tillbaka. Det kommer han. Och så gör han det eventet. Alltså så mäktigt ändå. Holy shit. För er, när jag spelar in den här videon just nu så börjar säsongen
alltså säsong 8 om 12 timmar, alltså imorgon då, men då är jag hemma och kan spela in där, så jag kommer spela in säsong 8. Det blir till helgen i så fall, för då är jag tillbaka från skolan och sånt, men det var för den här videon. Alltså, väldigt mycket, men det var ett bra event tycker jag. Det var ett bra event. Det var det faktiskt. Så inte ljuga, men är ni på kanalen och ser det, så glöm inte prenumerera och like gärna videon, kommentera vad ni tyckte om eventet helt enkelt. Så hörs vi i nästa video. Ha det bäst. Hej då.